är det där? Det här är min man. Jag hade honom med när jag kom in. Är det något du har tagit där inne? Tagit där inne? Men det här, det är ju min... Det är Torsten. Jag vågar inte lämna honom kvar i bilen. Fattar du inte? Du fattar inte det här. Du fattar inte hur det känns. Det blir nog bra med det, ska jag säga. Du? 1163 kronor du, kanske. Du? Skulle du ha lämnat din man där uppe på parkeringen? Skulle du ha gjort det, va? Där vad som helst kan hända. Skulle du ha gjort det? Ska du ta och packa in dina varor? Det är fler som vill komma fram. Jag säger bara det. 1100. Man har inte mycket glädje av dem när man har dem så här i paket. Hon har det bra hon. Hon har en man hon som hjälper sig. Var rädd om honom du. Du ska vara rädd om honom. Var rädd om honom. Min, han ramlade i trappan han. Och så blev han så här. Lugna ner dig lite. Så jag har betalt. Betalt? 1160. Jag är så ledsen. Du, kan du be någon ta min kassa? Jag är så fruktansvärt. Jag är så ledsen. Jag är så ledsen.